Ja, vi tog oss ut här då, jag och Ossi, på en höstpromenad för att man får lite panik faktiskt av att sitta inne. Men det var väl inget sånt här jätteklassiskt promenadväder, utan det småduggade lite grann. Men sen när vi väl kom ut i det här höstmyset så kände vi då att det var ju väldigt fint. Allt har ju blivit gult nu. Innan var det ju lite grönt och nu är det grönt och gult. Det var något rött också innan. Folk blir ofta lite deprimerade så här på hösten. Och det beror ju på att vintern kommer och den är så lång. Då brukar jag tänka så här. Jag älskar ju våren och hösten. För att våren är lite så här, nu är det ny säsong. Allting poppar upp och knoppar sig och alla små djur bygger bon och får ungar. Och sen så här på hösten brukar jag tänka att när alla löven faller och fröna så här lite då, att nu är det här ett avslut på säsongen. Nu ska allting vila över vintern, suga åt sig allt som har hänt under den säsongen som har varit, näring, och bara få vila upp sig till nästa år. Det blir kallt och det blir halt och folk ska stå och skrapa rutorna, man ska sopa bort hur mycket snö som helst på bilen. Och ännu värre är det om det blir en sån här vinter och inte kommer snö, då det bara är grått och blask. Och inget alls är mysigt. Men vi får helt enkelt hoppas på en fin vinter. För det kan vi också få. Men är inte då hösten den här liksom tiden då man pysslar? Man går och plockar löv som är gula, gröna och lite röda. Gör någon lite pysselmys så här när det är lite sådana här hösttider. Och sen sover, han tycker det är så mysigt att vara ute här i naturen. Jag har till exempel hittat ett typexempel på en väldigt fint löv man skulle kunna ta hem och antingen lackar man den eller så laminerar man den. Och så gör man något så här tjusigt av den. Gör en liten magnet, sätter upp på kylskåpet. Man skulle också kunna sätta in den i någon bok. Ha den som något bokmärke när man sitter och läser här i höstmörk eller vintermörkret som sen kommer. Jag tror vi ska vara glada över att vi har alla årstider här och har ett så rikt djurliv. Att man då kan uppskatta säsongernas olika årstider. Hur hade det varit att bo på ett ställe där alltid är samma årstid? Typ LA, då är det alltid sommar. Alaska, det vet jag inte om det är alltid vinter där. Men Grönland har väl mest vinter, eller Nordpolen i alla fall. Då där, liksom, det är ju vinter åt om. Vår, sommar, höst. Vintern kanske hade kunnat vara hälften så lång. Att få lov att lufsa omkring här på marken bland alla löv som hjälper vegetationen sen till nytt liv som spricker upp här i april, mars-april nästa år. Det är ju inte så jättelångt till det. Så det är ju egentligen inte mer, det är egentligen bara vinter 4 månader skulle jag säga. Det kan ju vara ganska mysigt att ha regn om det inte har regnat på länge. Mörker tillåter oss lite av att sitta inne och bara mysa framför en film och läsa en bok med lite tända ljus. Det har man inte tid till på sommaren, för då vill man ut och göra så himla mycket annat och bada och tjohej och hit och dit. Man kör ju en liten lockdown så här på sen höst, början på vintern, då man tycker det är väldigt skönt att bara gosa ner sig i soffan med massa gott och någon trevlig film och lite sådant. Man träffar alltså då inte så jättemånga ute i naturen, så vill man utforska lite på egen hand och inte vill att folk ska tycka att man är en idiot för att man går och plockar löv på marken eller stå och inspektera en snigel eller ja, vad fan nu, det kan tänkas vad man har hittat som verkar intressant. Då är ju hösten en ganska bra alternativ. Alternativt vintern också. Men då finns det inte lika mycket att se och det blir mörkt väldigt fort. Här kan vi se att här kör vi lite öppna landskap också i våran promenad. Väldigt fina färger.
Ja, man får ju räkna med att det börjar regna och fukt är ju väldigt bra för hyn. Jag menar, vem har råd med alla produkter som alla packar på en bara, ja men vi har ju en serie här då för att tvätta av sminket. Vi har rea nu, 70% kostar bara 1000 spänn. Då får du en ögonkräm till kvällen och en till dagen. Sen får du en hudkräm till dagen och en nattkräm. Sen får du även ett serum som är väldigt bra för hyn. Och sen har du en underlagskräm innan du lägger på smink dagen efter. Och sen har vi ett läppserum också som ingår i den här serien. Nej, säger jag bara. Tvätta med tvål och vatten. Vanlig jävla handtvål.